välkomna till Merissa här i Sri Lanka. Och vad händer i denna videon? Jo, jag ska visa er vad jag har gjort de senaste dagarna egentligen. Jag har varit i Merissa bara en natt än så länge. Men jag har varit i typ 4 natt i Valgama. Och där har jag surfat, yogat, käkat som vanligt. Och så har jag hittat något som är väldigt likt den svenska kulturen. Så det får ni inte missa, så häng med till Beach Life i Sri Lanka helt enkelt. Men vi börjar på en annan ort här i Sri Lanka. Men vi kommer avsluta i Merissa igen. Så följ med och njut av vyerna här på beachen i Sri Lanka. Yay! Här. Nu har jag tåg än en gång, men bara 20 minuter, så ja, nu är jag ju på kusten igen i något som heter Valgama Bay. Väl, det är så, jag tror det är bland de populäraste tåg eller beach destinationerna här. Det ska vara väldigt mycket ryssar här, så, men vi får se vad som händer. Så häng med till Valgama Bay. Yeah. Så, då ska vi försöka få in lite yoga moves här på morgonen. Så häng med. Ja, ni får nog inte hänga med på yogan tyvärr, men ni kanske kan få se mattan jag är på. Men inte när jag gör mos, det är nog ingen som vill se på. Så ja, men det blir lite yoga nu här i Sri Lanka. Så ja. Sen så tror jag det blir surf då. Surf. Så ja, det blir lite hälsans tecken kanske. Surfing här i Sri Lanka, så ska vi se vad jag får för surfbräda. Så ja, då surfing på schemat. Yay! Så då var man klar på surfingen. Och jag kom upp på 3 vågor, tror det eller inte. Eller 3 riktiga surf fick jag på en timme. Så här hade vi min surfbräda. Så ja, det blir nog så här imorgon också. Nu får man väl ta sig till mat och dricka vatten. Så ja, tummen upp. Sri Lanka är billigt var också. Kostar typ där, eller 20 spänn för en timme. Det är billigast. Det är väldigt bra vågor här också. Så om ni vill ner i surfa, kom hit tror jag. Så, då har jag faktiskt tagit mig en kopp
Vad tror ni? 10. Ingefära 10 skulle det vara. Men man brukar ju inte dricka TV med sån här bil direkt, men ja. Det är härligt. Oj. Ja. Så te, det blir ju, man får dricka te. Ja. En likhet med Sverige här i Sri Lanka, och det är att de säljer inte alkohol i butik heller, i alla fall inte där jag har varit. Så de har något som heter Wine Stores. Man får köpa sin alkohol här. Och det är likheten med Sverige, systembolag, men de har väl lite bättre öppettider här har de såklart. Så ja, systembolaget. Ja, och här möter vi alla alkoholiserade människor också. Så ja, men så ser det ut här i Sri Lanka på Systembolaget helt enkelt. Eller Wine Store, som har mycket bättre på tiden. Nu är klockan 8 på kvällen, så ja, så kan det se ut i Sri Lanka. Men så, då har vi här bytt strand till grannkommunen som heter Merissa här i Sri Lanka. Jag var ju i Velgamma, det är där ni har sett mig surfa lite. Jag har inte sett mig surfa, men jag har ju sett när jag hyrde en surfbräda. Jag har sett min yogamatta, såg ni ju. Ja, vad har ni mer sett? Ni såg ju Systembolaget i Velgamma. Ja, det har visat inte så mycket därifrån. Det fanns inte så jättemycket att filma. Och det är väl likadant här, kommer jag nog inte filma jättemycket här heller. För det blir ju, ja. Men ja, det här blir nog min sista destination innan jag drar vidare på mitt äventyr i Asien. Så glöm inte att hänga med. Så får se, det kanske händer lite roliga saker här. Jag ska vara här i typ 4-5 dagar också, så nu reser man väldigt långsamt. Ja, men fortsatt att följa. Välkomna till Sri Lanka och Merissa. Så nice. Så får bli att köpa nya glasögon. Tappa mina i havet. Så ja, det kan man också göra. Jag ska se vad de här kostar, så köper vi dem. Det är bra, va? Så. Okej. Yes.
Så blev en liten glass också. Blåglass. Ja. Nya glasögon som sagt. Ja. Man får tisa en korv och man får tisa glass och det roligaste med detta är att korven och kolan var billigare än glassen. Det är ju väldigt roligt här. Priserna, man vet aldrig riktigt hur de prissätter. För till exempel en öl kan vara nästan lika dyr som en yogaklass. Inte riktigt, men nästan, eller till ungefär samma pris. Så ja, man får verkligen välja vad man ska lägga sina pengar på i Sri Lanka. Så ja, intressant. Så är jag tillbaka här på stranden, Merisa-stranden. Och långt i fjärran. Då börjar vi denna video. Så nu har jag tagit med er på lite rundtur vad man kan göra längs beacharna här i Sri Lanka. Merisa och Valigama är ju vart huvudfokuset. Så how are you? Good, and you? I'm good, thank you. Yeah. Do you like fish? Yeah. Too much. One fish. This one is yeah. 3,000. Thank you, brother. Yeah. Thank you. See you on YouTube. Nice evening, my friend. Yeah. Nice to meet you. Yeah, you too. Thank you. Som ni ser så kan man köpa fisk här längs randen. Det är väldigt mycket fisk. Han var väldigt glad. Han ville faktiskt inte sälja på mig något. Så det var lite ovanligt. Han ville bara vara med på kamera. Men jag vet inte vart jag var riktigt. Men ja, jag ska egentligen avsluta här, tänker jag. Så får vi se. Nästa gång så blir det en resevideo, för då ska jag byta land. Jag har ju varit i Sri Lanka nu i en månad nästan faktiskt. Man kan inte tro det riktigt, men så är det. Man kan inte tro det, men så det har jag varit. Så i nästa video blir det byta land. Lite olika färdmedel. Blir ju tåg, flyg, buss, kanske. Och ännu mer fisk som vill säljas på. Men ja, men glöm inte att följa, likea. Så ses vi på en buss i nästa video kanske. Eller så har jag fastnat där. Men jag tror jag ska åka iväg nästa video. Så häng med på en resa genom till Indien. Får se om jag får en kulturchock där. Så ha det bra till dess. Ciao!